man ska vara stabil med pengar överlag så där. Oh, jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med mitt namn är Melhanzius och bredvid mig sitter min sambo Josefin. Om ni undrar varför min pikétröja är ostruken så är den alltid ostruken. Om ni undrar varför jag har så mycket skägg så är det för att det är till en video som kommer snart, kanske nästa söndag. Så då måste jag spara ut mitt skägg lite grann. Ja. Jag tror jag aldrig har haft så här lång skägg faktiskt. Kolla den här linjen, kolla man ser linjen. Den måste bara fortsätta växa här med åren. Så kommer jag se ut som en... Han i Troja, Hector. Så ska jag se ut. Fy fasen, vilken snygg man. Så här är det. Att Jossans mage blir större och större. Och när som helst kan egentligen barnen komma. Så det kan vara så att när den här videon är ute så är vi på BB eller något sådär. Så om jag blir lite frånvarande i kommentarsfälten här under så vet ni att jag är på BB. Men för att bäst följa både mig och Josefin och vad som händer med våran graviditet så vill jag hänvisa till våra Instagram som är här. Följ dem för tusan, för när som helst kan det hända och det är väldigt spännande. Men jag håller på att spela in massa videor så att jag har massa. Så ni fortfarande får videor fastän jag blir pappa och ligger och håller på med barn. Milo är här och står lite grann också. Hej. Ja men okej. Okay. Det vi ska göra idag i alla fall. Det... Han stryper mig. Milo stryper mig, Josefin. Vart har du lärt dig det? Det vi ska göra idag i alla fall är att vi ska reagera på ännu ett avsnitt av det fantastiska programmet Första dejten. Och vill ni se fler avsnitt av Första dejten så finns det på SVT Play och det länkar jag i beskrivningen under videon. Programmet funkar så att två personer går på en blind date, det vill säga de har aldrig träffats förut. Och sen i slutet av dejten så får de säga om de vill fortsätta dejta eller om de vill säga dra åt skogen, ditt jäkla klappträ. Men då ska inte jag säga något annat än att luta er tillbaka för tusan. Ta något trevligt att dricka. Jag och Josefin dricker i våra vackra stövlar. Det vet jag att många av er gör också. Ge videon en like om ni vill att jag och Josefin reagerar på fler avsnitt av det här programmet. Så kör vi för tusan. Jag är här på första dejten. Vissa av er kanske känner igen detta. Kamera där. Hon är en YouTuber kanske. Mm-hmm. Eller en TikToker. Eller influencer. Ja, det ska bli intressant att se. Julia. En sann djurvän som inte är rädd att säga vad hon tycker. Absolut. Hon har varit nära att tappa hoppet om kärleken, men nu har hon tagit chansen att få hjälp. Jag vill aldrig säga att någonting är svårt, så att säga, jag håller dörrarna öppna. Julia, 34 år, från Lund. Har du varit i Lund? Nej. Jag tror inte jag har varit där heller, men det ska vara en jättefin stad. Vad tror du om hon då? Hon verkar trevlig. Jag tror hon körde buss hit, för hon har kvar busshatten. Nej, jag skojar. Hon är jättefin i sin hatt. Och jag har inte självförtroende att bära en sån hatt. Jag tror jag hade sett ut som Emily Lönneberg om jag hade haft en sån hatt. Eller som en sotare. Man vet ju som sagt aldrig vem folk ser mig som. Alltså det är aldrig bara att börja med att hålla liksom. Det här visar ju att man är stängd. Hon är skeptisk till det. Ställer sig så. Eller så letar hon efter sin dejt. Bara för den. Vilken påg här är min. Välkommen. Tack så jättemycket. Brukar du dejta? Jag har dejtat rätt intensivt för ungefär ett halvår sedan. Men det var väldigt mycket dejtande och dåligt resultat. Så är det en gång i veckan då? Eller är det... Ja, det kan det nog ha varit. Ja. Minst. Men tappar man lite hoppet då? Typ? Det var nog det jag gjorde. Tappa hoppet om alla. Jag har både bra självkänsla och inte. För att i vissa situationer är det super. Men det är lite där också, allt eller inget. Konstigt nog i självkänsla. Det står A, B, C, D, E, F. Go fuck yourself. X, Y, Z. Inte så inbjudande. Nej. Go fuck yourself till folk hon inte ens känner. Men hon känns ju som en tuff tjej. Det känns som att hon gillar metal, om jag säger som så. Hårdrock. Ja, men det kan man nog. Hon rockar byxorna av en. Men inga utseende preferenser eller liknande, utan bara... Inte direkt, nej. Skönt. Det är så svårt att säga också. Jag menar, en hårfärg kan väl inte avgöra... Va? Du har helt rätt. Så har jag sagt typ i 17 videor. Folk som säger, jag gillar brunetter. Är du dum i huvudet? Hitler var brunett. Alltså du kan inte bara säga att du gillade... Nej. Du kan inte bara säga att du gillar brunetter. Det är som att säga, jag gillar folk med kepsar. Man kan ju ta på sig av en keps. Jag blir så förbannad. Bra att hon är smart i alla fall. Mm. Jag tänker inte nöja mig. Jag har nöjt mig förut och det funkar inte. Så därför ska jag nu ha allt. Men det där är helt rätt. Man ska fan inte nöja sig med någon sopa. Aldrig. Ofta säger magkänslan att det kanske inte är helt rätt. Ja. Än vad man tror det. Så. Hej! Hur är läget? Det är jättebra. Själv? Det är bara fint.
Wally heter jag, 38 år gammal, bor i Malmö och jag är främst stand-up-komiker. Kan den här steriliserade hundälskaren Wally? Beskrev man steriliserande hundälskare? Ja. Det kan vara sjukaste beskrivningen jag har hört. Liksom Julia har han lite svårt att tro på kärleken. Men som sagt, det finns alltid hopp. Det är inte att jag inte tror på kärleken. Det är bara att jag börjat göra mig bekväm med tanken av att det kanske inte kommer ske med mig. Men jag är här av en anledning. Så jag hoppas ju på det bästa. Vad sorgligt det lät. Ja. Va fan, Wally. Han är ju bara 38. Ja, Wally nog löser sig det där. Han verkar ju trevlig. Mm, eller vad tycker du, hatar han? Nej. Hej. Hejsan. Wally, jag vet inte vad som man gör efter pandemin. Big Thomas. Hej. Vad heter du? Julia. Julia. Yes. Wally, jättekul att träffa. Trevligt. Hur har det varit? Hur har det varit? Ja. Nej, det är lugnt. Det är lite annorlunda omständigheter. Ja. Ja. Vad kul. Men jag får ta det som vanligt. Vad dricker du? Vatten. Soligt ute, då blir det vatten. Ja. Mm. Var är du från? Jag är från Lund. Lund? Ja. Bor i Lund också? Ja. Okej. Okay. Var är du från? Malmö. Du är det? Ja. Ja. Jag vet inte om jag tyckte hon var så rolig, men det kanske är. Nej, alltså, hon kanske inte var så intresserad. Nej, det kan ju vara det. Men det kan ju ändra sig, det vet man ju inte. Det kan ändra sig. Jag har fått höra att folk, när de träffar mig första gången, så blir de rädda för mig. Men sen oftast slutar det med att vi blir bästa vänner istället. Så vad fick du söka hit? När man har provat på lite annat så känns det som att, ja, varför inte prova detta också? Okej. Okay. Ja, själv då. Jag söker inte riktigt så aktivt. Nej. Efter någon. Jag kan jättegärna berätta mer om det sen, men jag hade bara, jag var bara tråkigt, så jag bara ansökte. Mm. Jag var brutalt ärlig. Ja. Alla mina brister och allting. Mm-hmm. Tänkte, det finns inte en chans i världen att ens de kommer ta med mig. Ja. Ännu mindre att de kommer hitta någon att matcha med. Ja. Alltså, han säljer inte in sig jättebra. Nej. Alltså, jag var helt ärlig när jag sökte. Jag berättade om hur jag lägger inlagd efter alla mord. Hur polisen hittade alla mina tabletter under kudden. Och hur jag gifte mig med min farmor. Efter att jag mördat henne. Men det är kul att vara här. Alltså, jag hade kollat på mig själv i viewfinden. Och jag tittar på min arm. Och jag funderar, kommer jag ens få flyga med de här jävla kanonerna? Jag kommer inte komma igenom säkerhetskontrollen. Alltså, mina armar är spea. Och inte alls, jag är inte alls så stark. Är det Håkan Hellström som sjunger, jag har inga starka armar att bära dig på? Och det har fan inte jag. Men just här ser det ut som att jag bor på ett gym. Mm. Har ett litet loft på det lokala gymmet. Spara den här bilden. Använd den. Okej, vadå? Ja, varför eget ska bruk? Ska det vara gymmotivation? Ja, men så jag kan liksom kolla på den och bara, jävlar, välkommen to the gang show för fan. Då är vi typ likadana där. Jag känner också det. Lite ärlig, eller väldigt ärlig, och sen just det här, att du kommer aldrig hitta någon. Vad är det som får dig känna så om jag får... Alltså att jag har väldigt specifika krav och sådana grejer. Ja. Så fram emot att ha... Höga krav. Höga krav? Ja. Vad är höga krav? Stabil och... Ja, många krav. Stabil är väl ändå ganska självklart. Ja, det är ett lågt krav. Ja, alltså det är ju... typ alla söker in parter, antar jag. Alltså, är jag stabil? På vilket sätt är jag stabil? Jag är känd som den mest instabila människan. Ja, fast det är ju ändå stabil. Den känslan när jag träffar dig, att du känns väldigt stabil och duktig och ansvarsfull. Sen flyttade du ihop med mig och insåg att jag inte kan baklocka ut en diskmaskin. Det ångrar jag mig. Hon har ashöga krav. Ja. Varför kollar du på mitt hår? Nej, men då får den studsa bara. Kan vi få en replay på det där? Krav. Så här kollar du på mig. Så här kollar du på mig. Hon har ashöga krav. Och han verkar inte fylla någons krav. För han sa ju hur ärlig han var. Ja. Hur kan de ens ha tagit med mig hit? Efter att jag stal en elhjuling och åkte upp till Kalifornien och mördade massa bävrar. Hur fan kan jag komma hit? Jag kommer skita sig. Är det några som ibland ser så här? Har du krav ibland där du själv fångar dig själv och känner så här, fan, det här är ju lite orimligt. Eller tycker du det är så här, nej, det är sunda krav. Ja, absolut. Vad kul. Ja. Vad kul. Hur sexig är hans drink, om jag får fråga? Det är för fan ett bonsai-träd i drinken.
Jag kände inte att jag träffade liksom en variant av Julia. Jag kände att jag fick verkligen träffa Julia, Julia. Och bor du själv? Jag bor med min hund. Med din hund? Yes. Okej, okay. Vad är det för hund? Amstaff Pitbull, omplaceringshund. Amstaff Pitbull, omplaceringshund. Den är omplacerad för att den åt upp halva familjen. Nu dömde jag jättehårt. Det gjorde du verkligen. Men en Amstaff slash Pitbull. Det är sånt så här John Wayne Gacy slash Ted Bundy. Jag hoppas inte min syster ser det här, för hon har en Amstaff. Bara för att få fortsätta komma på kommande släktmiddagar. Akira är en fantastiskt fin hund. Jätte, jättefin. Och tur är väl det. För annars hade hon kunnat mörda hela släkten, för fan. De har hur mycket muskler som helst. Och en Amstaff slash Pitbull. Mm. Då flyttar jag till Mexiko. Vad har du för förväntningar? Jag har inga förväntningar på någonting. Så yeah. Det är samma sak i livet. Jag har inga förväntningar på någonting. Problemet med att vara förgivande är ju att folk ofta utnyttjar en. Har du varit med om det? Ja. Vad hemskt. Mm. Folk har utnyttjat henne. Det är en grej med för snälla människor. Alla känner vi någon som är för snäll. Och inte fan är det jag, verkar det som. Jag var som på väg. Jag trodde som att du skulle säga att det var jag. Men folk som utnyttjar folk som är för snälla. Släng dem i jordkällan. Kasta bort nyckeln. Men du har inga kids? Nej. Har du det? Jag kan inte få. Nej. Jag valde att... nice. Faktiskt. 2019 så valde jag att begå en vasektomi. Mm. Han har kastrerat sig. Mm. Jädrar alltså. Ja, men man känner att man inte vill ha barn så. Men ändå att göra det. Mm. Men jag tror att du kan göra det ogjort, eller om man ska säga. Du vet, det tror jag inte. Jo, det tror jag. Det är väl typ en jävla häcksax. De klipper av en tråd. Mm-hmm. Jag trodde bara att de knöt. Knöt någonting? Nej, men jag vet inte. Josefin, du får gå upp och ur. Kan man ångra en vasektomi? Det finns möjligheter. Men... Ja, du ser. Ja, men... Ja, du ser. Vid nästa du ser gör urologen ett 1-2... Ring polisen. Urologen gör en 1-2 cm snitt i övre delen av pungen. Vad blir det? Därefter knyts sädesledaren ihop med hjälp av en tråd, så bränns änden på den. Det hade jag väl inte så fel. Oh shit. Det jag sa, wow, vad cool han är som bara så här, jag vill inte ha barn. Och vill man inte ha barn så vill man inte ha barn. Mm. Jag tycker inte det minsta konstigt. Det är mer konstigt egentligen att man vill ha barn. Mm. Känner jag är pappa om en månad typ. Som bara, nej, men jag vill aldrig mer ha en caps på mitt huvud. Så skär jag av en bit av mitt huvud så att en caps aldrig passar. Jag tror faktiskt inte att jag vill spela discgolf då mer. Och så hugger jag av med armen. Jag antar att allt funkar som det ska, men att man bara inte kan göra någon gravid. Mm. Det är nog inte en så hemsk operation som du tänker. Nej, det är nog inte. Hoppas alla missförstår mig rätt. Mm. Respekt till han som faktiskt tar tag i det. Alltså, jag tycker om barn. Ja. Jag gör det. Jag har jobbat som lärare. Mm. Det är så jävla stort ansvar. Han ser verkligen ut som en lärare. Ja, han ser ut som en lärare. Han ser ut som en bra lärare också. Mm. Som alltid är tjejen som ska ta p-piller. Killar blir för... Jag tar inte p-piller. Varför ska jag göra det? Jag har absolut inget behov av att göra det. Jag vill inte ha barn och det finns andra alternativ. Så att det är fruktansvärt sexigt att han har tagit så stort ansvar för det. Yes. Fattar det. Jag köper det. Verkligen. Han tar fan ansvar. Mm. Och lägger inte allt ansvar på tjejen. Om en kvinna säger att hon inte vill ha några barn och dessutom inte vill ha några barn, det är bara pluspoäng i min bok. Det är ingenting. Inget negativt alls. Tvärtom, det är sexigt. Tack för mig, är det för sent nu. Ja, det kan jag inte ångra dig. Men när man får barn så måste man erkänna faderskap. Kommer jag in med en top hat och en penna med en fjäder som jag skriver på. Det är jag som är fadern! Vi ska kanske göra en gravid Q&A. Vill ni ha en sån så kan vi spela in en sån. Fort som fan. För det vore kul att ha innan de kommer. Ja, det är väldigt. Så, skriv om ni vill ha en sån så fixar vi en sån. Vad ska vi se? Ja. Tar ni upp ett kort eller? Oh shit. Oh. Nu är det betalningen. Mm. Alltså, ja. Vad tycker du man ska göra? Det är inte nog fräck i alla fall. Nej. Jag tar inte notan, som man säger. Ja, ah, men vad tror du kommer hända då? Oj, förlåt, nu kan jag inte få dricka. Ja. Tryck inte bort det där. Jag tror de kommer dela. Eller? Nej, fast han känns ändå som att han skulle betala. Jag tror ändå han betalar. Okej, han betalar. Jag betalar kort.
Vad är det för episk man? Man har den i bröstfickan. Jädrar vad jag gillar han nu. Låt mig hämta något med bröstficka. Jag tror du har din typ jeanskjorta. Utan du hatar. Japp. Fan. Jag skojar. Nu vill jag inte visa mig mitt kort. Men jag kan ju göra... Jag kan ju göra så här. Så här. Skulle jag kunna få ditt nummer? Det är nog så att du inte ska på en dejt igen. Är det okej om jag tar ditt nummer? Fattar coolt. Jag har ett tunnelbanekort. Jag bor i Stockholm. Jag bor på Djursholm. Är det ett ställe i Stockholm, du vet inte. Mm. Vänta, jag måste hämta någon glasögon. Har jag några glasögon någonstans? Ja, de ligger där i. Var? Där tror jag. Varför har du koll på alla mina grejer? För att det är jag som städar. Ursäkta. Fråga hur jag vill göra med notan. Hur vill jag göra med notan? Jag tar kort. Coolt som fan. Mm. Nu gillar jag han. Oh, de här var väldigt treatiga. Det är som att jag är en dimma på en äng. Kolla vad söt Milo är bakom här. Hej Milo. Det bästa med honom är nog att han är väldigt vaken. Dock gillar jag inte att hon inte protesterar lite grann. Mm. Han brukar alltid göra så. Nej, men jag tar det. Förstår du? Ja, ja. Uppmärksam på allting som händer om... Alltså inte händer omkring så, utan samhällsmässigt alltså. Ska vi se. Ah, typiskt. Ska jag överföra till andra kontot? Åh nej! Åh nej, fick nej. Nej. Och sånt där, han fick medias A. Mm. Alltså att få medias A är fruktansvärt. Det är jobbigt. Det har hänt mig några gånger. Och jag gör precis som han också. Jag har inte allt överfört på ett konto. Alltså ett kort då. Nej. Ifall att jag tappar det eller precis. Någon snor det. Men det är så viktigt att om man ska på en dejt att man kollar innan. Mm. Så man har lite kapital över. Så det inte blir så här. Alltså att få medias A. Jättestressad för att föra över pengarna. Men jag har pengar. Jag ska föra över. Jag hade en gång när jag jobbade på ICA. Då var det en tjej som fick medias A. Hon skämde så mycket för att hon fick medias A så att hon gick in på sitt konto. För hon sa, jag har pengar. Och då säger man alltid, jo men jag tror det såklart. Mm. Hon gick in på sitt konto och visade mig så här, kolla här. Mm. Hon hade typ 35 000 så jag bara, tja vill du gå på en dejt efteråt eller vad fan är frågan? Jag har inga problem med att betala saker men det är oftast där skon klämmer för mig att jag gör det för ofta. Vill du att jag tar mitt med tanke på att du är knappt åker? Det kvittar om du vill. Om jag vill att jag swishar sen. Va? Vad fan, va? Oh, nej, vad stelt allting blev nu, Josa. Nu vände ju allt. Nu raserades ju allt. Allt förstördes. Vi måste spola tillbaka och se det där igen. För jag vill må dåligt. Vill du att jag tar mitt med tanke på att du är knappt åker? Det kvittar om du vill. Om jag vill att jag swishar sen. Då kändes det så, men jag kanske borde ta allt ändå. Jag tror jag ska passa med så här sker, ska jag passa gå på toaletten bara var. In i den vita där. Men samtidigt, nej, sluta. Någon gång får jag ta för mig. Jag vet inte varför han gick på toan där mitt i allt, men det blev lite awkward. Det har varit lite awkward. Själv, du nämnde så här specifika krav. Hur menar du? På en framtida partner. Du vill gärna veta dem. Du gärna. Jag vill veta. Jag vill veta varför. Bara så ingen missförstår mig. Jag menar inte att det är pinsamt att inte ha råd och nej, bjuda någon gud, på nej. Middag. Men jag menar bara, man kanske ska vara redo på att man kanske får betala. Mm. Om man erbjuder sig att man betalar allt så ska man ju ändå se till då att man har de pengarna kanske innan. Ja, exakt. Stackars han. Han som var så cool. Han var så cool! Han drog upp den och bröstfickan. Och sen gick han på toan och gjorde någonting. Ingen vet vad. Vill ni gå på en andra dejt? Ja, vad tror du då? Jag tror det ändå. Jag tror han vill men hon inte vill. Ja, så kan det vara. Men jag håller hoppet uppe. Jag vill inte gå på en andra dejt. Vad tråkigt. Man ska vara stabil med pengar överlag och sådär. Alltså, vad hände? Oh, nej. Han frågade, men vad var det för krav du hade där? Då sa hon att man ska vara stabil med pengar. Och han kör ju som fan med betalningen. Fan vad det skit sig. Det här är nog den dejt som jag har sett på som har skit i sig mest. Ja. Från ingenstans. Som var skitbra. Mm. Jag är nog inne på samma spår. Jag tycker du verkar jättecool. Jag kan själv faktiskt bli coola vänner. Men jag kan ha fel nu, men jag känner inte att det var någon ömsesidig kemi. Du ser bra ut, du är intelligent, du liksom hela din personlighet och allting. Så jag tror inte det bör vara något problem överhuvudtaget för dig att träffa någon. Tack så jättemycket. Det är nästan som att man blir kär nu ju.
Jag tyckte de var fina och bra båda två. Mm. Det står jag fast vid. Wally jobbar vidare med sig själv. Söt hund om det är hans. Det här är alltså en bild som de har gjort tre bilder av. Och det ser ut som att han verkligen jobbar vidare med sig själv. Det här är en klassisk jobba vidare med sig själv bild. Mm. Sätt den någonstans där det ser lite sunkigt ut. Fullt med jäkla fågelskit. Ta in någon liten prutthund och sitta och se filosofisk ut. Han jobbar hårt med sig själv. Medan Julia fortsätter att hoppas. Här har vi hunden. Jättesöt, snäll ut. Livsfarlig, ser jag till gud ut. Hon hade ju i alla fall åkat ta tre olika bilder. Mm. Jaha, men då så. En sammanfattning från Josefin Auf Kittivich. Kittivich. Den hade potential. I början då var man såhär, nej, det känns inte riktigt som hon passar. Sen fick man ändå upp lite hopp där när, ja men båda tyckte det var sexigt med att, ja men att han hade steriliserat sig och, ja. Men sen gick det utför. Det gick käpprätt åt helsike, som man brukar säga. Ja. Jag håller helt med dig, det börjar så bra. Ingen ville ha barn och de, jag tyckte de var rätt trevliga båda två. Men sen kom notan. Och då gick fan allt åt helsike. Trist som tusan, det hade kunnat bli något. Men jag hoppas att både Wally och vad den andra tjejen nu hette som jag inte kommer ihåg, hittar någon. Jo, men hörni, det var den videon. Tusen tack för att ni tittade. Och vill ni att jag och Josefin tittar på fler avsnitt av det här fantastiska programmet? Det finns väldigt många avsnitt. Så glöm inte att ge videon en like, lämna en kommentar. Den flugan här. Sen får ni bara ha det så himla bra. Ta hand om er, så hörs vi snart igen i en ny video. Hej.